Det börjar inte bra för Heid. Karin Nylén 1-0 till Helton. Som här blir 2-0 genom Frida Alm. Då kommer Johanna Forsberg igång. Reducerar 2-4. Som här blir 3-4 genom Johanna. Linn Hansson, ny från Sävehof, kvitterar 4 lika. Och hemmamålet stänger Jennifer Hama till. Dags för 5-4. Johanna igen. Och så räddar Jennifer. Linn Hansson ökar på till 6-4. Tilla Matthijs sätter 7-5. Och Johanna ökar på till 8-5. Heidi anfall. Helton kontrar. Men Jennifer gör en fantastisk räddning. Amelia Lundbäck med ett underanskott 9-6. Tilla Mattais lobbar in 10-6. Jennifer avslutar halvleken med ännu en räddning. Andra halvlek börjar som den första slutar. Jennifer räddar. Mållöst för Heidi 10 minuter, sen lossnar det. Johanna 11-7. Emilia Lindmark ökar på till 12-7. Victoria Larsson fintar sig igenom och 13-7. Och Jennifer fortsätter att limma skott. Janita Svenheden från kanten 15-8. Och Linn gör sitt tredje mål 16-9. Victoria igen och 17-9. Nu 17-14 när Alexandra Larsson sätter 18-14. Slutminut. Jennifer räddar. Och Annika Smidje gör matchens sista mål. Och Heid vinner med 19-14. Hon har 50% och hon har tröja nummer 6, Karin Öhlén. Det var inte rätt ut i matchens lilla lika heller i bollklubben, men vi har en tjej som är 100%. Jag måste match på vägen mot slutspelet. Det var gött att vinna. Gött som det heter på värmländska. Men det började ju verkligen illa. Ja, vi har som vana att ge motståndarna typ en femmålsledning. Så det är vi inte bra på. Men som vanligt så biter vi oss i kapp och går förbi också. Det var väl nästan lite symboliskt för hur säsongen har varit. Ja, precis. Men det har varit oerhört mycket upp och ner och sådär. Nu finns det väl skäl för sista tiden kanske. Vi hade ju knappt lag att ställa på benen sist mot Önnered. Och nu hade vi väl lite bättre även om spelarna som spelar av borde gå på penicillin och så vidare. Och vi har inte kunnat träna på plan tillsammans och sådär. Så jag är fantastiskt nöjd. Vi läste på väldigt bra motståndarna. Vi ser till att det är bakåt vi stänger till. Vi släpper 14 mål med ett fantastiskt försvar- och målvaktsspel. För det är det vi känner, det är där vi ska vinna
matcherna för framåt så spelar både halvsjuka och folk på fel platser som de inte är vana med. Så vi har ju inte så jättemycket mål då, men så det var väl rätt tänkt att det är bakåt vi ska sätta stopp för dem. Och som sagt, de har många duktiga spelare, men vi var lite bättre förberedda på nu vilka och hur och så det var bra. Ja, för att det här är ju ett gäng som gör 29 mål på Sävehof och 19 på Hälften. Ja, men vi som sagt, jag är full av beundran för spelare här. Det kommer in nya som inte har spelat förut. Och som sagt, folk spelar på platser de är inte vana vid. Vi har inte spelat. Vi går direkt från sjuksängen, många av tjejerna. Och vi får detta resultaten. Så det är jag jättenöjd med. Ja, det är lite balder den här säsongen, men är ändå på väg till slutspel. Ja, det här var ju nödvändigt, men det är väl bra om några matcher går våran väg också. Men det känns som att kanske en bortaseger mot Kristianstad känns ju... Det beror på hur det går som sagt, men om man ska se favoritlag och att de vinner sina matcher, då känns det, då har vi nära till slutspelet här nu. Så det här var nödvändigt idag. Men annars tar ni väl Ugi hemma? Ja, varför inte? Vi kan slå alla lag hemma. Har vi slått Sävehof så kan vi slå alla lag. Och Skuru har väl alltid tyckt det har varit lite läskigt att komma hit till Heidalen som många andra lag. Och sådär. Så det är klart att vi kan slå alla lag. Två nykomlingar idag, hur klarade de sig? Ja, Linn har inte alls sett speciellt fräck ut på träningarna faktiskt. Så hon går in och gör 3 mål idag, så det var ju bara att låta henne köra på. Det var ju jättekul injektion också för de andra vitamin. Så jag spelade ute Matilda, det var ju inte för att Matilda inte är dålig, utan det var för att Linn, den funkar så bra i en position. Jag har väl lite i det här läget och serien tid att vara så social och så vidare. Kristina fick komma in på en definitivt mer utsatt position på 9 meter, lite tuffare och sådär. Men hon klarade det fint också. Ja, så nu har ni ena benet i slutspelet. Ja, men jag vågar inte säga något den här säsongen som sagt. Nu får vi se vad ballet tar vägen i nästa tur, om det är neråt eller en backe uppåt.